När vi då går här bakom hästen, då kommer man ju att komma på ett par saker som är problem. Och det är beroende på vilken häst du har, men mina elever är oftast det man kallar snälla skogsmullar. Och då har ju hästen alltid, de är inte de piggaste oftast. Speciellt inte när man tömkör en paddock. Och vad som händer då, det är ju att hästen stannar hela tiden och man vill inte slå på den, eller alltså slå, säga till den. Man har inget ord som får den att skärpa sig. Eller så går den för fort. Det finns ju vissa andra, de är inte så många som går för fort, men de finns. Och då är det smart att man går i takt med hästens bakben. För det är nämligen så här att hästen härmar din energi. Och en riktigt bra horseman, woman, han ser ju till att alltid vara i hästens energi. Att vara autentisk och allt vad man nu kallar det. Och det är inte så lätt i början, så därför får man fejka det. Fake it till you make it, liksom. Och då gör man helt enkelt så här, att man bestämmer vilket bakben som är ytterbak. För allting en häst gör, ytterbak är det viktigaste benet för hästen. Byta! Och det är helt enkelt så att ytterbak är liksom utsidan på volten. Eller det bakbenet du bestämmer om du går rakt fram. Då tar jag helt enkelt att med mitt bakben, motsvarande bakben, det här, så härmar jag honom hur han går. Och ni går ju då bakom, det är bara det att, om man är nybörjare går man bakom. Det är bara det att jag vill inte gå där inne för det är så blött gräs här. Vi har ingen fancy paddock. Jag gillar kort gräs. Så då bara härmar du det benet. Och då kommer hästar som är vana att ha ganska bra pli på dig. Styra saker. De kommer inte riktigt att gilla att du går i takt, så de kommer att dribbla bort dig. Mest hela tiden. Men när den accepterar det, och det är jättesvårt. Men vad det här främst är, det är ju ett sätt att få dig att vara här och nu. För att vi människor, vi är ju sällan här och nu. Byta! Våra tankar är liksom överallt. Oh, han går för sakta, han går för fort, han går för det, det, det. För man ska ju veta det att varje gång du måste bråka med hästen, alltså gå fortare, gå saktare, gå rakt, så släpper du fokuset på det som ridningen handlar om, eller träningen av häst. Det handlar om att förflytta sig framåt på ett okonstlat vis. Och vi kan inte hålla det i tanken speciellt bra i början. Då släpper vi liksom det, utan om jag ska se till min häst att skärpa sig, så har jag redan i mitt huvud, så har jag vägen hästen ska gå. Och jag vet det, och jag bara, och sen är det bra. Men när man viftar på sin häst och man har det här lilla samvetet som många har. Tänk om jag, han inte tycker om mig nu, eller gör jag fel? Man kanske har lite prestationsångest. Gör jag fel nu? Vad säger andra när hästen inte lyder mig? Jag vet inte vilka tankar man kan ha. Man kan ha alla möjliga tankar. Och det är ju då icke konstruktivt för att vara här och nu. Så om det enda som existerar är era ytterbakben. Nu börjar jag göra det. När jag babblar så gjorde jag inte det. För att visa hur testen, han är kanske lite mindre nöjd då. Nu gör jag det. Då får jag inga bråk. Hör ni det? Duktig bita! Det är ju liksom lite fantastiskt. Eller hur? Det är bra. Så nu måste jag ju byta ben eftersom jag bytade varv. Det är det här lite längre då.
Så en, om ni går liksom i paddocken då och gör det här, så måste man ju öva sig att byta varv, byta ben. Och eftersom ni då går bakom hästen, det gör inte jag, så behöver inte ni bry er om det här. Men när jag byter varv så säger jag byta. Och så bara låter jag fingrarna, tömmarna glida igenom fingrarna på mig. Och så byter vi ju ben så fort vi kan. Men ni har ju inte, ni behöver inte göra någon sån här bytgrej för att ni går efter hästen. Vad det är, jag har inte lyxen här av en paddock här ute på betet. Ah, oh!